Ja, det här är Fyrsjön. Och det är 3 december 2009. Och ja, vad ska man säga? Det är väldigt fint här. Ungefär 4 centimeter isen. Och idag är det lite lustigt då. Vi brukar kunna åka in i den här viken, men så har det inte varit idag, utan vi åker mer än mitt på sjön här. Ja, så är det.